den här sången hör änglarna sjunga. Så kom, alltså jag har hört änglarna sjunga. Och det var, det är länge sedan, 1963. Det var när jag sjöng i anden en natt i en lerhusby i Pakistan. Det, där jag såg, tror jag, den starkaste väckelse jag har sett i mitt liv. Och jag tror att jag fick se det för att se vad Gud kan göra. Det var så att det var en, jag fick gå till fots med ett team till en by där det kanske bara fanns något enda tegelhus, men annars var det fattiga jordbruksarbetare. Men det var en man som hade varit och hört Stanley på en konferens. Och han kom hem till sin by och så sa han att ni är väldigt efterblivna här. Ni vet inte vad som händer i världen. För vi hör, jag har varit på en konferens där folk har blivit frälsta. Och jag har hört en som talar om att Gud verkar i världen. Ni är väldigt efterblivna. Ni hänger inte alls med vad Gud gör. Och det här var alltså en muslimby. Det fanns en del kristna, alltså namnkristna familjer. Och de ville inte vara efterblivna. Så att jag blev kallad dit. Och jag fick, alltså det, jag tror det var 23 familjer som blev frälsta. Och vi hade bönenatt i ett lerhus. Och då var det 12 som blev andedöpta på natten. Det var första gången de blev andedöpta där. Och sen hade vi en stor dopförrättning i slutet här. Men på natten när de blev andedöpta, då började jag sjunga i anden. Och det var första gången jag gjorde det. Och då hörde jag en kör som sjöng tillsammans med mig. Så att då hörde jag änglakören sjunga. Men det var så mycket dramatiskt som hände. För mitt i natten så kom jordägaren i byn, en muslim. Och han hörde bönebruset från de nyandedöpta. Och jag sjöng i anden. Och han kom och ville bli frälst. Så vi fick, efter midnatt fick vi be med honom. Det var efter jag hörde änglakören. Och det hade redan börjat så att vi hade möten ute på en öppen plats. På talarstolen så satt muslimprästen i byn. Och när jag talade så sa han, Beshak, Belkultik här. Och det betyder, det är sant vad han säger, det är alldeles riktigt. Så att jag hade en hejarklack från muslimprästen när jag talade. Det här är enda gången som jag som varit med när en muslimpräst blev frälst. Men muslimprästen blev frälst. Han satt med mig på talarstolen. Och sedan hade vi översatt Frank Mangs bok Frälsningens väg. Och han började undervisa i moskén för sina konfirmander, så att säga. Så undervisade han från Frank Mangs bok på urdu, Frälsningens väg. Ända tills han blev utkörd från moskén. Men det var långt senare. Alltså han fortsatte att undervisa om Jesus i moskén. Och Gud var så närvarande så att på morgonen när jag gick ut så gick på en bygatan, så kvinnorna, de satt och lagade chapati, ett sorts bröd, utanför sitt hus. De satt på huk och en liten eldstad och där gjorde de sitt bröd. Och när jag gick på bygatan så satt varje kvinna och bad medan hon gjorde brödet. Så det var bönemöte hela bygatan. Och så träffade vi grabbar i någon hörn, gathörn. Det är en trånga gränder. Och vi började vittna för dem. Och de ville bli frälsta. Så vi bad med dem på gatan i byn. Och några dagar efter som jag var där i byn Chadiala, så var det en pojke som fick dubbelsidig lunginflammation och dog. Och då kallade han på evangelisten som hade varit med mig. Han kommer till byn, han hör på långt håll gråterskorna, för de gråter i byn. Och han kommer in i det här rummet och ser pojken död. Och han står där, och han, för de hade velat att han skulle skynda, så han kom för sent. Men då uppväcks någonting i hans ande. Så han förstår att Jesus vill uppväcka den här pojken. Så han ber en bön om uppståndelsekraften. Och pojken reser sig upp och går till sin mamma. Och sen nästa söndag så hade jag ett möte i en grannby. Och då, det var en muslimmamma. Så att hon kommer till mötet och säger, jag vill vittna.
vad Jesus har gjort i våran familj. Och så tog hon med sig pojken och sa, den här pojken, han var död förra veckan, men han uppväcktes och han lever. Så jag la handen om pojken, det enda gången som jag har lagt hand om en som var död och som blev levande. Så att det var så mäktigt vad Gud kunde göra på en plats. Så ibland så när jag fick se det här, för att jag ska ha tro på tusenårsriket. Det var liksom hela samhället. Det är ett litet samhälle, kanske 50 familjer, men som berördes av en väckelse, hela byn. Så att hela byn kom på mötena och jag hörde änglakören sjunga. Så jag undrar vad som är på gång här i bostadsområdena när den här kassetten går ut. Och det jag kommer att tala om idag, jag talar om upprättelsen. Hur Herren genom Jesu uppståndelsekraft så håller han på och lyfter. Samtidigt efter syndafallet så har det bara varit alltså förstörelse. Och jag har talat om också hur samhället, alltså de efter syndafallet, Babel och Sodom, de kom under Guds dom. Nu tänker jag tala om upprättelse av samhällen. Och då har jag väldigt starkt bostadsområde här bakom och bostadsområde där. Men ska jag säga, en omkrets runt den här kyrkan. Och jag kanske ska säga så småningom kilometers omkrets här. Jag sätter myror i huvudet om jag säger att 8 kilometers omkrets runt den här kyrkan. Så kan Gud göra någonting i församlingen här. Så att, för det har att göra med församlingens förnyelse. Och att församlingen upprättas till det Gud har tänkt med församlingen. Vet ni vad ordet ecclesia betyder? Det är alltså ordet för församling. Det betyder det var i en romersk stad, de som var utkallade att vara statsfullmäktige. Det är alltså ecclesia, de som var valda till att styra staden. Så att församlingen, den är till. För vi konkurrerar inte med kommunfullmäktige eller vad det är. För vi har olika områden. Men vi är speciellt ansvariga för den himmelska atmosfären på 8 kilometers avstånd från den här kyrkan. Så att när det kommer in en annan atmosfär i hemmen och på gatorna och i bostadsområdena, då är vi ansvariga att den heliga ande ska vara utgjuten. För att vi är en kanal för den heliga andes utgjutande. Jag kanske ska läsa det bibelställe redan nu från Efesierbrevets första kapitel. Efesierbrevets första kapitel och versarna 22 och 23, där det står: allt lade han under hans fötter, och honom gav han åt församlingen som ett huvud över allting, och åt församlingen som är hans kropp, uppfylld av honom som uppfyller allt i alla. Och nu vill jag att ni ska tänka efter. Det står: församlingen är Jesu kropp, Kristi kropp. Och genom församlingen, alltså församlingen är uppfylld av honom som uppfyller allt i alla. Lyssna noga. För om ni bara är en kanal, som han som uppfyller allt i alla, han ska inte bara fylla den här kyrkan. Hans närvaro ska fylla bostadsområdet här bakom. Hans närvaro ska fylla de här husen som ligger på den sidan av kyrkan. Så att om det är en riktig genomströmning. Så Jesus vill uppfylla allt i alla. Och han vill alltså uppfylla alla familjerna, husen, gatorna på 8 kilometers avstånd. Det är upprättelsen. Herre, jag ber att din församling ska bli förnyad, upprättad. Så att den kan fungera som du hade tänkt att församlingen skulle fungera. Att församlingen ska regera med Kristus i Västra Frölunda. I Jesu signare namn. Det är församlingens böner som ska göra att politiker och socialarbetare kan fullfölja sina uppdrag till kommunens bästa.
Så jag ber här att du reser upp en församling, en böneförsamling och en evangeliserande församling, men också en församling som tar sitt ansvar för sitt närområde, Herre. I Jesu namn, sätt in församlingen i ansvaret för närområdet, i Jesu namn. Därför att det är församlingen som är nyckeln till vad som ska hända 8 kilometer runt kyrkan. I Jesu välsignade namn. Halleluja, halleluja, halleluja. Ja, det här jag säger, jag ska slå upp Jeremia 30, men samtidigt så det kommer saker i huvudet på mig. Ni vet de här 7 sändebreven i Uppenbarelseboken. De 7 sändebreven, det är ett vittnesbörd om att församlingen är nyckeln till vad som händer på orten. För det var 2 av församlingarna, och det var Smyrna och Philadelphia. De var församlingar i en stad. Och Jesus hade ingenting att anmärka på de församlingarna. De 2 städerna finns kvar än idag. Smyrna och, får se nu, Smyrna. Philadelphia har ett annat namn. Men det är 2 stora städer i Turkiet. Men så var det 2 församlingar som Jesus inte hade någonting gott att säga om. Utan det var Sardes och Laodicea. De städerna finns inte kvar idag. De är helt utplånade. Och sen var det resten av församlingarna, de var halvbra. Så att han sa, det är bra det du gör där, men det där vill jag förmana dig för. Det är små ynkliga byar i Turkiet idag. Så att när man studerar församlingarna och hurdana de var, så är det en... Det var så som orten blev. Och därför så är det så att det är församlingen som är nyckeln till hur Västra Frölunda ser ut och kommer att se ut fram tills Jesus kommer. Därför att Jesus har satt in sin församling att representera honom. Han är konungarnas konung och herrarnas herre. Nu slår jag upp Jeremia 30. Och jag kommer att läsa om profetiska löften om Israels återupprättelse. Så att det här ordet, ett nyckelord den här helgen, att jag ska upprätta mitt folk. Och jag läser Jeremia 30, vers 1 och 2. Detta är det ord som kom till Jeremia från Herren. Han sa det. Så säger Herren Israels Gud, skriv upp åt dig i en bok alla de ord som jag har talat till dig. Ty se, dagar ska komma, säger Herren, då jag åter ska upprätta mitt folk, Israel och Juda, säger Herren, och låta dem komma tillbaka till det land som jag har gett åt deras fäder, och de ska ta det i besittning. Så Herren sa, skriv upp i en bok, för de ska veta att jag ska åter upprätta mitt folk. Så går jag till Jeremia 31. Och jag läser ifrån verserna 4 och 5. Och där står det, ännu en gång ska jag upprätta dig så att du blir upprättad, du jungfru Israel. Ännu en gång ska du få utrusta dig med puka och dra ut i dans bland dem som gör sig glada. Ännu en gång ska du få plantera vingårdar på Samariens berg och planteringsmännen ska själva skörda frukten. Det här är några kapitel där Herren säger, jag ska upprätta mitt folk. Och då säger han gång på gång, ännu en gång ska jag göra det, ännu en gång. För att han har gjort någonting förut, och så säger han, jag ska göra det om igen, ännu en gång ska jag göra det. Och då tar jag och läser verserna från vers 23. Och det här, ja, från vers 23 till vers 27. Så säger Herren Sebaot, Israels Gud, i Judas land med dess städer ska man ännu en gång, när jag åter har upprättat det, få säga det ordet. Må Herren välsigna dig, du rättfärdighetens boning, du heliga berg. Och Juda folk med alla sina städer ska samlat bo i dem. Åkermän tillsammans med vandrande herdar. Ty jag ska vederkvicka trötta själar och alla försmäktande själar ska jag mätta. Härvid vaknade jag och såg mig om och min sömn hade varit ljuvlig. Vi kan stanna där. I Apostlagärningarna 3 och
från 19-20, 19-21. Det läste jag i första mötet, där det står återupp, att Herren ska, alltså allt ska bli upprättat igen tills Jesus kommer. Och där står det om vederkvickelsens tider. Det är ett citat från Jeremia 31 som jag har läst nu för er. Så det handlar om att Herren ska upprätta åkrar och städer. Och herdar och åkermän. Så det här är precis alltså Apostlagärningarna 3 som talar om återupprättelse. Det är samhällen som upprättas. Där folk bor, bostadsområden. Nu är det så att han ska göra det i Israel. Och det är vad han gör. Han upprättar Israel. Så att när... Jag vill snudda vid det här som jag läste tidigare om Babel och Sodom. Så på grund av syndafallet så blev Babel en plats av högmod. Och det blev ett okult center. Och därför så var Gud tvungen att döma den staden. Att de skulle förskingras. Och stan skulle stå tom. Och det är precis vad som har skett. Och även idag, det är inga som bor i Babel trots att de har byggt upp det. Utan man åker dit och har rockfestivaler och så vidare. Men det är återuppbyggt. Men det är tomt. Och det kommer alltså... Guds syndafallets dom, det är förskingring. Det är därför vi har flyktingar. Det är därför som Israel har blivit förskingrad. På grund av deras olydnad. Men sen när Herren upprättar, då församlar han. Så att han församlar de förskingrade. Och det sker genom församlingen också. Här i de här bostadsområdena, runt om så bor det avfällningar. Och det bor de som är Guds barnbarn. Och de är förskingrade. Det här är när samhället liksom, när det är en dom över samhället, då förskingras människor. Men sen står det i Hesekiel 34 att jag ska leta, Herren är en herde, han ska leta samman de förskingrade. Han letar samman sina får som är förskingrade. Så att, och det gör han Israel också. Upprättelse är att samla de förskingrade. Men domen är att han sprider ut, han förskingrar. Så att, och det här är återupprättelseskeende. Men Sodom, det är värre än bara förskingring. För det är en stad som Gud fördärvar. Och så att det regnar eld och svavel över stan. Och det är så att det är därför som, och i Uppenbarelseboken så står det både om Babel och Sodom. Så att den typen av samhälle finns kvar. Och det är ett samhälle som man måste fly ifrån. Och det är så att det är somliga platser på jorden. Och nu säger jag det här, om inte det blir väckelse i Västra Frölunda, så kan det här bli ett ställe där man måste säga precis som om Sodom. Gud sa, skynda er och fly härifrån, för jag kommer att fördärva staden. Det är om Sodomsamhället, lesbiskhet, homosexualitet och moralupplösning. Om det får fortsätta, barnpornografi, det här fruktansvärda som finns i Sverige. Och det finns också alltså platser som man måste fly ifrån. Det är när maffian tar över. Det finns platser i Ryssland, platser i Colombia, och det säger en polisofficer på Norrmalmspolisen att det här avgörs de närmaste 10 åren om det som händer i Malmö ska hända på andra ställen. I Malmö har tidigare jugoslaviska maffian haft kontroll, och nu har Hell Angels och sådana här motorcykelgrupper som bara är det som är på ytan. Men under ytan så finns det mycket mer av maffian som hotar polisen och polisernas familjer. Så att Malmö är den första staden i Sverige där maffian har tagit över och polisen är rädd. Och den här Norrmalmspolischefen sa om inte, det här kan hända om 10 år i Stockholm. Och det kan hända i Västra Frölunda. Att det kommer in gäng här. Och när jag säger tar över så är det är gangsterfasoner. Och de skrämmer människor. Det är våld. Det är maffialedare. Så att det här. Det, nu är, alltså, men om Gud får upprätta det här samhället. Då kallas det i Bibeln för fristad. Då är det en tillflyktsort. Så att folk. Om ni har gjort ert jobb i församlingen. Då känner folk en trygghet.
Och de kommer körande här med bil utanför och de känner vilken härlig atmosfär det är här. Därför att det märker människor innan de kommer in i kyrkan. Så kan man känna en skillnad på om det är mörkret som har tagit över eller om det är himmelriket som har segrat över ett geografiskt område. Och det är församlingen som är nyckeln till det här. Så att jag tror på att Herren vill en upprättelse. Så att han ska helt ändra på Västra Frölundas andliga geografi. Och Västra Frölunda betyder en offerplats till en fruktbarhetsgud. Frö. Och om det finns kvar, då brukar det vara ett ställe där det inte går bra för företag. Det går inte bra ekonomiskt. Därför att fruktbarhetsgudarna, de ställer till öknar. Alltså det gamla hedniska var att man offrade till en fruktbarhetsgud för att det skulle gå bra med fisket och jordbruket. Men vi har vår fruktbarhet i Herrens välsignelse. Så att vi ändrar på den andliga geografin. Så att det är andra välsignelsekällor än de okulta som ska göra att det går bra för folk här i det här området. Jag tror att jag läser om Abraham. Jag läser från första Moseboks 12:e kapitel. Det är en sak som jag egentligen redan har snuddat vid. Jag har läst om Jeremia som det här en sa skriv upp i en bok och hur jag ska återupprätta Israel. Hur det ska ljuda lovsång på gatorna i Jerusalem. Det läste jag från Jeremia 33. Hur det ska vara en vederkvickelse, en underbar atmosfär. Men det tog väldigt lång tid innan Israel återsamlades. Men idag när man lyssnar till politiker i Israel så citerar de från Jeremia. För de har byggt upp ruiner, de har återsamlats. Och det betyder att visioner som man länge har haft, som profeterna har haft, går i uppfyllelse. Och jag vill säga till er allihopa och även till ungdomar att det finns två sorters visioner. Det finns visioner för nästa år eller för 1994. Du frågar Gud, vad är din plan för det här året? Så det är korttidsvisioner. Men så finns det långtidsvisioner. Och de profeterna, de hade ofta långa, alltså det tog väldigt lång tid innan det gick i uppfyllelsen. Och det här, jag blev väckt över det här utav en ung UMU-ledare som kom hem till mig. Och han talade precis om det här att Gud ska förvandla samhället. Om Guds rikes vision för vårt samhälle. Och han sa, varför vi har så lite av de visionerna, det är att vi bara har korttidsvisioner. Vi har ettårsvisioner. Och ett samhälle, Västra Frölunda, förändras inte på ett år. Utan han tog upp almanackan. Och jag sa, nu kommer jag inte ihåg exakt siffran, men han sa, han var i 30-årsåldern. Så han sa, jag har levt 13 654 dagar. Och om det stämmer att vi, om vårt liv blir långt så blir det 70 år, då har jag så här många dagar kvar i mitt liv. Och jag vill ha en vision för de närmaste 25 åren. Så berättade han, alltså, man kan inte ha exakta visioner, men man kan ha en inriktning. Det min vision för de närmaste 25 åren. Och det hade jag aldrig haft innan jag träffade den här unge mannen. Men jag upplevde att jag skulle ha långa visioner. Och jag väntar Jesu tillkommelse. Och det, Abraham, trons fader, det han var en som drömde om ett förändrat bostadsområde. Första Mosebok 12, läser jag begynnelsen där. Och Herren sade till Abraham, gå ut ur ditt land och från din släkt och från din faders hus, bort till det land som jag ska visa dig. Så ska jag göra dig till ett stort folk. Jag ska välsigna dig och göra ditt namn stort och du ska bli en välsignelse. Jag ska välsigna den som välsignar dig och den som förbannar dig ska jag förbanna. Och i dig ska alla släkter på jorden bli välsignade. Jag förstår verkligen att Gud sa åt Abraham, du måste gå ut från det här stället. Jag har varit i Ur, Abrahams hemstad, och jag blev guidad i Ur. Och jag fick höra
Alltså dels att när de bad till månguden i Ur, i centrum av stan, det var ett sånt babelstorn, en ziggurat. Så en gång om året så offrade de människor till månguden. Och en kilometer från Abrahams hem, där är kungagravarna. Han bodde en kilometer från stället där de offrade människor en gång om året. Det kan inte vara så roligt att bo så nära och tänka att de kanske offrar mig nästa år. Eller kungagravarna var så, när en kung dog, så samtidigt som han dog så begravdes alla hans tjänare levande i graven. Och vi var inne i de här gravarna, så att det kunde vara 70-80 personer i Ur som hade jobbat för kungen. Och sen begravdes de levande i graven, samtidigt som de hade tonvis med guld i gravarna. Så att det fanns så mycket elände i Ur, så jag kan förstå att Herren sa till Abraham, du ska inte vara kvar i dina föräldrars hus, för här är det ett avgudaaltare mitt i huset. Jag tror att jag har haft möte i Abrahams hus. Det är lika mycket kvar av väggarna som det jag talar stolen här. Så att vi hade ett härligt möte där. Irakisk militärområde. Så inne på området. Men nu ska jag läsa Hebreerbrevet 11. Och det är så att Abraham, han gick ut därför att han hade en vision. Jag kommer att läsa Hebreerbrevet 11 och 10. Det han väntade på var ju staden med de fasta grundvalarna, den som har Gud till sin byggmästare och till sitt upphov. Så han såg ett eländigt bostadsområde en kilometer runt omkring honom. Och han tänkte, här går det inte att vara kvar, för här kan man bli dödad och levande begravd. Så han gick ut och så hade han en vision av det himmelska Jerusalem. Han hade en vision av ett annat samhälle med fasta grundvalar. Det är 10 Guds bud, det är kristen etik, det är Guds personlighet. Så att han såg att det finns en annan grund för ett samhälle. Och det finns en arkitekt. Och det står att han såg Gud som en byggmästare och som en arkitekt. Så han såg i visionen att Gud har ritat samhället som ser helt annorlunda ut än Ur. Och så drömde han om det. Och han fick aldrig se Jerusalem byggas. Han har aldrig fått se när Jerusalem kommer ner till jorden, som det står i Uppenbarelseboken. Men varför säger jag det här? Jo, det kan vara några som känner till eländet i Västra Frölunda. Och så vill Herren att du ska, du gamle man, du ska ha en härlig dröm. Och du unge, du ska ha en vision. Flickor och pojkar, ungdomar, tonåringar, ni ska ha en vision för samhället. Och det är inte det ni ser, utan ni ska gå och drömma hur det ser ut om alla blir frälsta. Om Jesus får regera. Om alla har fått in i sitt samvete om 10 Guds bud och Guds fruktan. Så att det är det vi drömmer om. Och det här kan vi få drömma om länge. Men det måste finnas några drömmare, några visionärer som ser ett annorlunda bostadsområde här. Som ser någonting helt annorlunda med de som bor i villorna här. Jag tror att jag tar och går till första Samuelsboken 19. Ni kanske undrar på varför jag talar om 8 kilometer. Men ni ska få en förklaring här. Första Samuelsboken 19 och vers 18. Jag kommer att läsa nästan till kapitlets slut. När David nu hade flytt och kommit undan begav han sig till Samuel i Rama och talade om för denne allt vad Saul hade gjort. Och han och Samuel gick till Najot och stannade där. Och det blev berättat för Saul att David var i Najot vid Rama. Då sände Saul dit några män med uppdrag att hämta David. Men när Sauls utskickade fick se skaran av profeterna i profetisk hänryckning och fick se Samuel stå där som deras anförare, då kom Guds ande över dem så att också de greps
av hänryckning. När man talade om detta för Saul sände han dit andra män, men också de greps av hänryckning. Och när han då ytterligare för tredje gången sände dit män med samma uppdrag greps också de av hänryckning. Då begav han sig själv till Rama. Och när han kom till den stora brunnen i Seko frågade han, vad är Samuel och David? Man svarade, det är i Nadjot i Rama. Då begav han sig dit. Men Guds ande till Nadjot vid Rama. Men Guds ande kom också över honom så att han hela vägen gick i profetisk hänryckning ända till dess att han kom fram till Nadjot vid Rama. Det här finns 8 kilometer i det här bibelordet. Det var så att Nadjot i Rama, det var ett ställe där Samuel höll till med sina profeter. Och David kom dit och de kom i profetisk hänryckning. Jag har skrivit en bok om det här. Det kallas för vild entusiasm. Profetisk hänryckning. Det är signal. Det var när ni hörde ungdomskören sjunga här. Jag hör änglar sjunga. Då hörde ni lite av den här vilda entusiasmen. Och det är profetisk hänryckning. Och nu var det så att Saul, han ville arrestera David. Och han skickade 3 terroristgrupper för att få tag i David. Men när de kom innanför det här området av den här härliga profetskolan så ändrades deras sinnen. De kunde inte komma i ondska utan de avväpnades. Och då tänkte Saul, jag går själv. Och han kom från brunnen i Seko till Nadjot i Rama, så är det 8 kilometer. Så när jag predikade över här i Jerusalem så kom någon fram till mig och sa, jag vet var de här 2 platserna ligger. Så att det är 8 kilometer mellan dem. Så det är därför jag kan säga det med sån säkerhet. Så att när det står alltså en ungdomskör och sjunger i hänryckning, och när en församling är en genomströmning av den heliga anden, så berör det onda människor på 8 kilometers avstånd. Så de kan inte tänka ont. Utan man avväpnar. Alltså jag vet inte om ni tänker på den här dimensionen. Men då TM som finns i Skokloster. De har sitt högkvarter där. De säger om vi har gruppmediterat så påverkar vi människorna runt omkring oss i vårt samhälle. Och sen så ljuger de. Så att de talar också, alltså de säger att de bevisar sin påverkan. Men för de arbetar med påverkan de också. Får se om jag hittar ett papper här som jag har med mig här. Ja, det är meditation ska göra bussförarna på SL tryggare. Det här stod för 2 veckor sedan i Svenska Dagbladet 14/3, att 315 bussförare anställda i Stockholm ska få tränas i yogameditation för att det ska bli säkrare bussturer och de ska klara av besvärliga busspassagerare. Vad jag vill visa, det är andra som tänker så här, att vi ska påverka människor genom meditation. Vi ska påverka samhället med meditation. Och då öppnar de upp för indiska demoner och andemakter. Och då har vi väl rätt att säga att genom den heliga ande så vill vi påverka hela närområdet, bostadsområdena här. Och det här är vad jag säger. Politikerna har sitt ansvar och vi ska be för dem. Men det är församlingen som är ansvarig för atmosfären i området runt omkring. Så att det är församlingens arbete, evangelisation och lovsång och barnarbete. Det är det som förändrar atmosfären i samhället. Så att det här är vårat ansvar. Det här kan inte politikerna göra. Utan de blir bara lurade utav okulta grupper som gör att det blir en ond atmosfär över samhället. Men jag tror att det är väldigt mycket den bedjande församlingen. Och jag ska ta, som jag säger, det är långtidsarbete. Och det finns vittnesbörd här som jag hörde. Att när ni hade öppet för ungdomar här. Jag fick höra det nu från Magnus i morse när vi åt frukost. Så kommer polisen och säger att det är mindre oro bland ungdomarna i det här området. Så att när ni har öppet här,
då påverkar det området. Men när ni stänger här så påverkar det också området. Det är alltså, då blir det negativ. Alltså då fullgör ni inte er uppgift. Ni får kanske göra andra saker än att ha ungdomscafé. För det går inte på vintern, fick vi höra. Men då man gör andra saker. Så att församlingen ska vara närvarande. Genom evangelisation. Och genom förbön. För att be för den ort där ni är. För när det går den väl, då går det er väl. Det står i Jeremia 29. Jag tänker berätta ett par saker från Bro där jag bor. Där vi har haft bön på olika sätt. Ett slag så hade vi bön några morgnar i veckan. Så på tisdag morgon bad vi för församlingen. På onsdag morgon så bad vi för politikerna. Och på torsdag morgon bad vi om väckelse. Och det gjorde vi på pastorsexpeditionen. För vi hade en präst som var väldigt öppen för Herren. Men han finns inte kvar. Så vi kan inte vara på pastorsexpeditionen. Men bedja, det kan vi fortsätta med. Men då hade vi ett kommunalråd som jag nog inte ska säga namnet på, men som var så hatisk mot kristna och församlingar, så att när det kom upp ärenden om församlingar, att de ville ha kristet dagis eller kristen skola, då svor och förbannade han. Och han ville inte ha någon som jobbade i kommunen som tillhörde församlingen Arken, som ligger i Kungsängen inom vår kommun. Men vi har en medlem som är politiker i KDS. Och han kom alltid på onsdagsmorgnarna för att be för kommunen. Och han berättade om kommunalrådet som svor och förbannade för att stoppa kristet dagis och kristen skola. Så att det här bad vi många gånger på onsdagsmorgnarna. Han finns inte kvar i kommunen. Men det är Janne som kom på bönemötena. Han är ordförande för barn- och ungdomsnämnden. Så att personkemin, säger de, går så bra med Janne och Moderaternas kommunalråd. Så det fungerar väldigt bra i samarbete. Men det är han som beslutar om budgeten för kristna skolan som vi har. Och för kristet dagis. Så att det blev en helt förändring. Så jag tror att ni ska inte tro att jag bara ber för KDS-politiker. Men jag är tacksam för varje politiker som förstår att det måste bön till från församlingen för att jag ska lyckas i mitt uppdrag som politiker eller socialsekreterare eller vad det än är. För det finns sådana som kommer till bönesamlingar och lägger fram hur vi ska be rakt in i situationerna med drogpåverkade ungdomar och så vidare. Så får vi be i församlingen. Sen hände det här strax efter jul som jag vill berätta om nu. En av våra äldstebröder fick inbrott i sin villa. Han heter Boråland och Ullan. Så när de kommer hem på annan dag jul på kvällen så är det uppbrutet från verandan. Och det är till och med kassaskåpet var uppbrutet och värdesaker försvann och allt var en enda röra. Och det var stöld för 135 000 kronor. Stereoanläggningar och så vidare. Datoranläggningar försvann. Och deras lilla pojk for så illa av det här. Han blev så rädd. En femårig pojk, Marcus. Så han vågade inte ligga ensam i sitt rum. Han bara liksom, han upplevde tjuvarna fanns i källaren eller vad som helst. Så hade vi tisdagsbön hemma hos mig. Jag tror att mesta delen den kvällen så bad vi att det här skulle klaras upp. För polisen sa att bara 4% av villainbrotten klaras upp i vårt område. Så att vi bad, Herre, upprätta rättfärdighet i vårt område. Vi har haft fyra villor i det område som har haft inbrott på gatorna runt om vår äldstebroder. Så att vi ropade och bad. Och det var, polisen hade så mycket inbrott så de gjorde inte så mycket åt det. Men lilla Marcus var och åkte skidor i en skidbacke och Boråland var med. Och så var det en annan liten grabb som åkte skidor och hans pappa var polis. Och när de håller på med sina pojkar som åker skidor i backen så berättar Boråland för polisen.
Och polisen säger, det här ska jag ta ett personligt ansvar för och jobba med. För det här gäller ju vårat bostadsområde. Och det slutar med att det gänget, två är nu, sitter i fängelse. Det gick väldigt snabbt. Och en av dem har bekänt 100 inbrott ungefär. En går fortfarande fri. Så det är mycket sällsynta händer. Så det var mot alla odds när vi beder och vi ropade till Gud. För vi är ansvariga för vårt samhälle. Vi är ansvariga för att de som lämnar sina hus på julhelgen ska kunna återvända i trygghet och inte ha kaos i sitt hus. Det är vi, församlingen är ansvarig för det här. Så känner vi. Och Herren har gjort någonting så otroligt. Prisa vare Herren. Halleluja, halleluja. Jag vill ha med det här. Några aspekter här som har tagit tag i mitt hjärta. Jag ska läsa från Jesaja 61:4. Jesaja 61:4. Nu ska ni komma ihåg, först i Jerusalem och sedan in till jordens ända. Judén och Samarien, andra förorter i Göteborg och sen till jordens ända. Men Herren ska upprätta ett vittnesbörd i de här bostadsområdena av hans närvaro. Och jag vill också säga att det blir aldrig fullkomligt förrän Jesus kommer tillbaka. Då kommer han att regera från Jerusalem. Och då kommer det fullkomliga riket. Den upprättelse som vi får se nu, det är vittnesbörd. Så att jag tror inte hela Göteborg blir förvandlad. Men Herren vill visa människorna i ändens tid. Så här, det här är en föraning hur det kommer att se ut när jag ska regera på jorden. Och så att han vill demonstrera genom våra liv, genom att han frälsar människor, förvandlar familjer, så förvandlar han bostadsområden. Och det här är vad Gud gör i världen idag. Och vi behöver få tro, för att det är så mycket otro i Sverige. Så finns det så mycket felaktiga tankar. Jag kommer från pingströrelsen och där väntar vi Jesu tillkommelse. Men vi tänker allt elände, det får antikrist ta hand om. Vi satsar på evakueringsplanen, uppryckande. Och jag tror på uppryckande. Men jag tror på uppryckande. Men jag vill ta ansvar till sista stund. För att bedja bönen, tillkommer ditt rike. För att det ska bli en förändring. Att det ska bli ett vittnesbörd om det rike som ska komma. Och så jag brukar fråga, jag håller reda på två saker. De platser på jorden där det är minst troende, där det inte finns någon församling. Och så brukar jag fråga någon som vet, tala om för mig vad det har skett mest på jorden. Vad det är sämst, vad det är bäst. Och Peter Wagner sa, vill du veta vad det är bäst? Då är det 20 minuter utanför Guatemala City i staden Alma Longa. Som ligger i ett indiandistrikt, i ett bergsdistrikt. I Alma Longa har på 5 år... så har det skett en sån väckelse så 90% är frälsta i Alma Longa. Och det var en församling där Gud började använda pastorn i befrielsetjänst för shamaner och häxor och trollkarlar. Så 40 stycken blev befriade från onda andar. Och sen började alla deras anhängare bli frälsta också. De tog nyckelpersonerna och så tog de hela klasarna. Och 90% är frälsta. Och innan det så alla gatunamn, det var på Maya indianernas gudar. Precis som vi i Sverige kan heta Oden och Thor. Jag ser Poseidon. Här i det här området så är grekiska gudar. Poseidon stod det när man åker in här. Och det här gatuanläggningen, som gatuarbetet, det är Herkules gatuarbete. Och det är grekiska gudar. Och det, så i Guds rike så ska avgudarnas namn inte ens nämnas, står det. På två ställen i Bibeln. Så när Herren upprättas ska inte Herkules, det ska inte gå bra. De får byta namn, det får något härligare namn. Och Poseidon, det är de homosexuellas beskyddare i den grekiska mytologin. Så är det Poseidon. Så att, men i Alma Longa så ändrar de alla gatunamn. Så att de har bara namn som förhärligar Jesus. Och namn från Bibeln.
Och på varenda lastbil så är det bibelord. Och bilarna så har de Jesus proklamationer. Det är mycket att säga om Alma Longa. Men de småstäderna runt om där håller New Age förnyelse på. Att förnya indianerna i deras gamla riter. Så att Alma Longa är ett vittnesbörd mitt i ett område där det är stort mörker. Och jag tror att vi måste vara realistiska. Nu samtidigt som ni kanske tycker att nu talar Kjell science fiction. Att det kan bli 90% frälsta runt kyrkan. Och det är ofta som när vi ber om det här, så det största motståndet finns runt kyrkan. Därför att fienden står emot den här planen. För det här ska vara som en ljusstake som ska lysa runt om i området. Och de ska ta emot det ljuset som går ut ifrån den här ljusstaken. Halleluja. Ja, jag sa att jag skulle läsa Jesaja 61. Och 4. Och det ska bygga upp de gamla ruinerna och upprätta förfädernas ödeplatser. Det ska återställa de ödelagda städerna, de platser som legat öde släkte efter släkte. Jag ska också läsa från Jesaja 58. Jesaja 58. Och jag läser vers 12. Och dina avkomlingar ska bygga upp de gamla ruinerna. Du ska återupprätta grundvalar från forntida släkten. Och du ska kallas han som murar igen revor. Han som återställer stigar så att man kan bo i landet. Jag tänker berätta någonting nu för er. Jag börjar närma mig slutet, tror jag. Men det här griper så tag i mitt hjärta. Därför att jag har fått brev från en kvinna som heter Joyce Pogosic. Hon är amerikanska, hon gifte sig med en jugoslav. Men hon är änka nu, hennes man dog. Hon bor i Zagreb. Hon har en son som heter Greg. Och hon berättar om hur hon har fått ansvar för 600 personer. 600 flyktingar. Jag har träffat henne när vi har haft bönekonferenser i Zagreb. Och det här, så att jag vill egentligen göra den här kopplingen om du följer med. Du ska ha en vision för hur du ska kunna ta hand om kanske 600 människor eller 5000 människor. Därför att vi kan komma i situationer där vi tänkte, jag är väl aldrig en som ska ta hand om en massa människor och ge dem inriktning på hur de ska leva tillsammans. Men hon berättar så här. Ni får översätta det. Det var så att hon och Greg, hennes son, de hade varsin, som säger, folkvagnsbuss kan det ha varit, varsin bil, van. Och de kör till järnvägsstation i Zagreb för att hämta mat som har skickats, ett ton mat. Det kommer ifrån Schweiz, från Österrike och från potatis från kristna bönder i München i Tyskland. Så att de hämtade det här därför att hon tog ansvar. Hon har ansvar för 600 bosniska flyktingar. Och när de kommer till järnvägsstation så får Greg se att där ligger några och sover på golvet på järnvägsstation i Zagreb. Och han börjar prata med dem och de har sovit 2 nätter och vet inte vad de ska ta vägen. Och då visste de att nästintill deras hus så var det en man som hade några baracker. Och de tog kontakt med den mannen och frågade, kan vi få placera 16 stycken flyktingar i baracken nästintill vårat hus? Och de fick ja till det. Så de åker tillbaka till järnvägsstationen och stoppar in 16 personer i våra 2 bilar. Och kör hem till barackerna och vi tänkte att de skulle stanna för en natt. Men det har blivit 130 stycken som bor nästintill vårat hus. Och så berättar de i brevet här att det är mellan 130-150. 40 stycken sover i köket i baracken. Och det är 11 i varje rum. Det finns en toalett, inget varmt vatten, ingen uppvärmning. Men sen har de börjat ha möten för dem. Och det är muslimer som blir frälsta.
Och hon har en fruktansvärd beskrivning här som inte jag vill läsa. Det är de våldtagna kvinnorna, bosniska kvinnorna. Djupt sårade, yngre och äldre. Och nu har de ett team från ungdom med uppgift som har själavård till torterade, tortyroffer och våldtäktsoffer. Det här är Guds rike, förstår ni? Förstår ni det? Så att nu har hon, alltså hon hade 600 tidigare, nu har hon 130 till. Som hon bär för. Hon har fått, hon är ansvarig, hon är mamma med sin son för ett samhälle. Ja, av människor. Jag var i den här byn Chadiala och fick se väckelse där. Och hon har en likadan by som hon har ansvar för. Och hon får be Gud om mat till de här. Och då berättar hon att det kommer tonvis med potatis från frälsta jordbrukare i München. Och från Österrike så kommer det varje vecka genom en kvinna ett ton. Från Österrikes bröd och olika mat. Och så är det en grupp kvinnor i Schweiz som skickar ett ton i veckan på tåg som de får hämta. Och sen får de se muslimer bli frälsta också. Och en del gick med i Jesusmarschen i Zagreb, berättar hon. Men dels som, jo, det här brevet. Det andra var tryckt. Det här är ett personligt brev. Och här använder hon att i vår kärleksgärning så har vi med som en av trosmålen att vara med och återupprätta Kroatiens ekonomi. Och så har hon en plan, den lilla insats hon ska göra för att vara med och återuppbygga. Och jag känner en familj. Det står nämligen att i Guds ord står det flera bibelord. Vi ska bygga upp ruinstäder. Och Sodom blev en ruinstad. Men Herren har en återupprättelseplan för ruinstäder. Och det finns en familj som heter, de heter Snow. Det betyder snö. Bread Snow. De har kommit från Alaska. De är tre generationer som är missionärer i... vad heter det nu, stan ut med kusten? Tänk att jag glömmer bort det. Det är en ruinstad. Det är alla hus är trasiga. Tänk att jag glömmer bort det. Men de är där. De skriver brev. Dels hur de bygger upp en församling. Men så säger de, vi har byggt upp det första ruinhuset. Och vi ska bygga upp nya ruinstäder. Så att här är det, alltså de som ni tränar, det är den här kopplingen jag vill göra. De som ni tränar i bibelskola genom församlingens undervisning på tisdagarna, Nehemja, det handlar om bygga upp. Det är återupprättelse, det är att bygga upp ruiner. Familjer som är ruiner. Men också plats som har drabbats av dom, så är vi med och bygger upp. Så jag tror jag slutar nu. Halleluja. Men det är en vision som Herren ska ge. Och det är, jag tar mikrofonen. Det är ett område som jag tror att ni ska träna i församlingen. Och det är att yrkesarbetare ska vara lika medvetna att de har en kallelse från Gud. Som evangelister och predikanter. Så att det här händer idag. Att de som har olika yrkesutbildning. De säger, jag vet att Gud har kallat mig. Och jag vet att jag kan förvänta mig att få se bönesvar och kraftgärningar. Rakt in på mitt bankkontor. Det här är vad som har hänt med min son. Han har det trycket över sig att farfar, vad ska jag säga... Nej, det är ändå större tryck över Samuel, min son. Alltså jag är predikant, min pappa var predikant och min farfar var predikant. Så hans farfars far. Så han liksom kände att om det ska bli rätt i livet så måste jag gå på bibelskola och bli predikant. Och han försökte, men han är inte kallad till det. Och han har berättat för mig att han kände en fördömelse över det. Ända tills han träffade en advokat som berättade om Guds rike
i advokatyrken. För han tror alltså att Guds rike består av rättfärdighet, frid och glädje i den helige ande. Och så berättar han när han sitter och förhandlar hur Guds rättfärdighet blir upprättad, hur det plötsligt kommer in en frid där han förhandlar med två parter som är i en fruktansvärd konflikt som bara skriker mot varandra. Plötsligt kommer Guds frid in. Och Guds kärlek kommer in. Den heliga ande blir manifesterad. Och när min son hörde det här så gick det upp ett ljus. Han sa, jag förstår, Gud kallar mig på SE-bankens kontor att representera. Och nu kommer han till mig med bönämnen. Och vi ber tillsammans. Och så kommer han och berättar, nu har Gud svarat på jobbet. De där som var besvärliga, de samarbetar nu. Den där leveransen som det har varit sådana fördröjningar med, den kommer genom bönesvar kommer den i rätt tid så vi inte blir fördöjda med projekten. Så att han har upptäckt alltså Gud i vardagen. Och det här, förstår ni, när församlingen ska påverka samhället, då måste det vara alla medlemmarna är Guds rikes representanter i sitt yrke. Och för med sig församlingens atmosfär till avdelningen på sjukhuset, till avdelningen på banken eller till dagiset där du jobbar. Så att det är då som församlingen bryter igenom och berör hela samhället. Så det är det här vi ska be om. Det är att ni ska veta Guds kallelse. Halleluja. Herre, nu får du hålla reda på alla bönämnena. För att det är saker jag har sagt här, det behöver man be för. Och Herre, jag ber att det ska registreras. Bönämnen som gäller att församlingen ska få vara med och se Guds rike komma i de här bostadsområdena. Herre, jag vill välsigna villaområdet som ligger bakom kyrkan. Herre, berör de här familjerna. Allt ser så vackert ut här, men det är nöd i många familjer. Och vi kan ana att det finns tonårsungdomar som dras in i knark, som dras in i saker som också är ondskans attacker mot dessa familjer. Och jag ber att det ljus, den härlighet som går ut ifrån denna församling, den ska beröra det här området, Herre. Herre, jag ber för den här kassetten med hänförelse, hyllning till Jesus. Den här kassetten ska förändra atmosfären där den spelas i lägenheterna här, i bostadsområdet, Herre. Herre, låt änglasången få höras i bostadsområden. Inte bara kassetten, men Herre, jag vet tre exempel på personer som har hört änglasången, Herre. Och jag ber att det ska vara de som ska öppna fönstret och se ut i mörkret, som är i förtvivlan, redo att begå självmord kanske, redo att fly ifrån hemmen, men de ska höra änglakören sjunga och himmelska budskap ska bryta fram, och det ska komma budskap som upprättar familjer i det här bostadsområdet i Jesu namn. Och jag ber att du insätter församlingen i att vara eklesia, den utvalda skaran som ska regera i anden över bostadsområdet genom förbön, genom att bedja för de ansvariga socialarbetarna, de som är politiker, de som har ansvar för den här kommundelen. Låt dem få församlingens förböner så att Guds rike bryter in genom det här samarbetet, Herre. I Jesu namn, upprätta församlingen från alla mindervärdighetskomplex så att de börjar ta ett modigt ansvar som regenter med Kristus i auktoritet. Och jag ber att församlingen ska få vara med och lösa när det är brottslighet, när det är problem, Herre. I Jesu namn, låt församlingen vara ett stöd för poliserna när de är ute för att upprätta rättfärdighet i området. I Jesu välsignade namn.